Hej Erik Fichtelius. Varför är det viktigt med internet i skolan? Därför att det är viktigt med ljud och bild. Det lärde oss redan de gamla grekerna, att vi lär genom våra sinnen. Och att alla elever, framförallt de med behov av särskilt stöd, får lättare att lära sig om de får gestaltat material i form av ljud och bild. Och då är det så att internet hjälper oss att sprida denna ljud och bild till hela utbildningsväsendet. Hur skulle man kunna jobba med det rent konkret i skolan då? Du nämner ljud och bild och sådär. Ja, väldigt interaktivt gestaltat, anpassat till varje elev. Den frågan är väldigt stor, men vi vet från forskning, från allting, att det är lättare att lära sig om man kan se och höra. Man får, ja, vi får inte lukt via internet, men du får i stort sett allting annat. Så att du kan anpassa undervisningen till varje elevs individuella behov, det är väl det riktigt viktiga. Om man tar ett sånt initiativ som Webbstjärnan, tycker du att det är lovvärt och i så fall varför? Ja, alltså alla initiativ för att komma ut och att se till att skolan kommer igång med det här och förstår verktygen är viktiga. Där vi kan göra vårt bidrag från URs sida. Vi har nu tillgängliggjort, rättighetsklarerat på nätet, 8000 program gjort för det svenska utbildningsväsendet. Detta kopplat med att andra paketerar och använder materialet gör att det sammantaget kan bli en förändringskraft i skolan, för det behövs sannolikt. Slutligen då, man pratar mycket om entreprenöriellt och innovativt lärande. Hur skulle det kunna se ut i skolan? Jag var gästprofessor i journalistik och fick ett råd av Slavenka Drakulic. Hon sa så här: Erik, let them do things. Alltså, gör saker och ting. Och det är väl det som ligger i ett entreprenörskap. Och då är ett väldigt vitt arbete som behövs, alltså på bred front. Där det handlar om att göra saker och ting. Det är då man fattar, när man själv får prova också att kunna göra misstag. Och att göra det i en skola, om du talar om liksom att jobba mer entreprenöriellt som företagare till exempel, så kan det vara bra att prova i en lärmiljö först innan du går i konkurs. Tack så jättemycket.